tränande. Så den här sången handlar lite om det här med att perioder så kan vi känna och tycka som att Gud är frånvarande, men jag tror att Gud alltid är närvarande, men att det kanske snarare handlar om oss själva ifall jag till exempel orkar stå i det där kärleksljuset, för det ljus att det är glad och behagligt, det där som genomlyser allt, och att det är synligt. Och den här sången börjar väldigt, väldigt
som bara kan hittas av den som gått vilse. Den rollen fick jag möjlighet att skriva vidare på och det blev en sån här sätt att glömma. Jag har alltså tur att stämma av det med Thomas. Det är jag tacksam för. Så jag avslutar med att glömma.